Är hon snygg eller? Sådär. Ganska. Åh, ni är så tråkiga! Jag tycker jag är så jävla snygg! Klart hon är söt, men vet man killar hon har varit med eller? Alla har varit med eller? Inte jag. Jag har i alla fall inte legat med någon. Nej, men du har hånglat med ungefär 70 000. Men du, skulle du inte kunna skåla i... Jo. Kan vi, jag vet inte vad man ska prata med riktigt, kan vi få två glas och boy, tack? Okej, då gör vi så här. Höj era glas. Och säg efter mig. Skål för alla Elin och Agnes i världen. Den är jättestark. Och nu ska vi dela ut ett pris i kategorin årets scen. Och de nominerade är Hairspray. Sean Magnus älskar man. No Tears for Queers. Och vinnaren, enligt QX-läsare, är... No tears for queers! Shit, det här var inte något vi hade trodde att vi skulle göra. Men i alla fall, tack till alla som har röstat på oss. Verkligen tack så mycket. Det här är en himla viktig föreställning som just nu